Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Marvel's Avengers här på min kanal. På väldigt länge, det är väl länge sedan kan det vara nu. Kanske det är nog i alla fall typ cirka 4, 5, 6 veckor sedan sist vi körde Avengers här på kanal. Och idag då ska vi fortsätta med vad är det han heter nu? Hawkeye Clint. Och vi ska då tillbaka till framtiden. I guess. Jag tror det. Vad har vi där? Där har vi ett mission. Ja. Om vi select Ajmen, den. Det är dit vi ska. Då ska vi se här. Select hero, bla bla bla. Ja, de blir skit och faktiskt. Ja, nu är det för den gamla klassen. Vi ska sitta i en loading screen. All right, everyone. If everything checks out, we're on our way to Nick Fury's last known location. Shield Substation 99. Problem is, the cache is in the middle of Supreme Leader territory, and they really don't seem to like the idea of us finding Fury. Why do you think they're trying to stop us? Beats me. All I know is they're gonna fail. Miserably. Wow, well said, me. Travel to destinations, okay. Storm's preventing us from getting closer, so this'll have to do. Substation 99, here we come. You seem to be enjoying yourself. You trying to make me change my mind about retiring? Oh, I'm in complete denial about that. Come here. That sandstorm looks even more brutal from down here. You just focus on finding Fury, kid. I'll make sure no one gets the drop on us. Oh. Yeah. Det märks att det var ett par tag sedan vi spelade nu, känner jag. Supreme Leader's got eyes everywhere. Watch your backs. What? För de har som sagt uppdaterat denna sen vi körde sist. Så, va? Men vad hade jag uppdaterat? Där är någon, by the way. Okej. Vad händer om jag... Vänta, vad gör den? Here's an energy boost! Jag har ingen aning. Aha, här är jag nog då. Vänta. Run. Menar du att jag inte får stoppa den? Den är... Whatever you do, don't fly the Quinjet into that storm. You think I'm gonna stick a fork in the plug too? Oh, här är en plug. Hello? Vänta. Det känns dock som vi... Så, och sen hit. Och där. Wouldn't it be great if we actually found Nick Fury today?
For once, I don't find your optimism annoying. Wow, vad var det där då? Sen där, och sen... Och hopp. Och sen hit. Och sen hoppar vi ner här. Du är inte öppen än. Why? Be careful down there. We've come too far to fail now. Come on. Okay. Vad nu då? Det är en vara här för det första. Jag vet inte. Kan vi hoppa ut därifrån igen? Nej. Jag är på helt fel ställe. By the way, jag hoppas att det flyter på som det brukar. Moving up ahead. Mercenaries. How do you see them but I don't? Well, I'm not blind just yet. Då har jag nämligen fått göra om min dator. Men vi springer upp dit i alla fall. Den vill jag ha. Men vad gör jag? Där, tack. Och den öppnar vi med. Tack. Okej. Okay. Nice. Nice. Vad ska vi? Okej, vi skulle till och med in här. Följ. Och nu? Så. Skulle man tydligen hålla så? Jajamän. Men han fick för sig att hoppa bakåt. Okej. Kom igen då. Öppna dig. Jag är långsam till och med. Tack. Here we go. Looks like we can cut through here. Oh, oh, nice. No doubt. Nice open, people. I'm receiving a very faint distress signal. It's on a shield. Okay, då ska vi dit. Yes. Men först ska vi då in. Nej. Där. Eller? Den gör ger mig vad då? Palsma. Here's Assault Ability. 32. Och denna gör... Plasma Damage Attack. Why not? Kan vi uppgradera den? Ja, då kan vi fortsätta uppgradera den då. Ja. Då blir den 37 bara. Okej. Och där, vi har fått något nytt här. Då tar vi den. Sen. Vänta, vad gjorde jag nu? Vad gjorde jag? Jag har ingen aning. Ah, skämtar du? Jag tog... jag orkar slänga det bra...
Geralt. Det vi inte skulle. Ja, ja. Vad har vi här? Vänta, om vi... Vad gör den? Den ger mig... What? Press. Okej, den tap och den. Om jag då... Why not? 3 gånger. Okej. Så, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eller? 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3. Eller? Vänta. Vi får nog gå in där i skills igen och undersöka. För press Y after sin att jag har ingen aning, men ja ja. Oj, jag vill ner här. Tack. Och då ska vi hit. Inte det. Is that the Chimera? Chimera? Yes. Yes. This is where the Avengers fell. Old man. Most of them. Old. I should have been there. Clint. Don't. I'm gonna fix this nonsense. Vad ska vi? Vi ska. No life in this place. Just more derelict aim bots. Right. Keep your eyes open, baby bird. Surprises are everywhere. Och vi ska 200 meter vill jag. Om 200 meter eller 167 rättare sagt. Another patrol. This place is full of mercenaries. Well, it can't be a coincidence, right? Då har vi något intressant nämligen. Oj, var det verkligen bra? Ah, vänta. Dysch. Nähä, 1, 2, 3. Uh-oh. Aja. You know what? So you lost. Nu ska vi få hämta... Lådan. Kom igen. Det kunde ha gått riktigt illa där faktiskt. Men... Som tur är gjorde det inte det. Har vi tagit allt vi är typ ute efter här? Jajamän. Tack för... Ja, jo. Are you dead? Yes. Good. Sen springer vi neråt hit någonstans. Ja. Änter du? Jo, inte du. Vänta den. Nej, tydligen inte. Någon är här då. Någonstans. Ja, men vad gör jag? Jag failas totalt. Tack. Nu ska vi... Inte en bli... Jo, vi ska uppåt här någonstans. Ah, vänta. Vi ska in här, va? Ja, det ska vi. Och sen då... Kom igen. Och by the way. I don't like this. Jag har ingen aning hur långt vi kör idag. Och by the way, häromdagen nu när jag då spelade in detta så kom det en ny patch på 30, ja, typ 40 gig eller något sånt. Och när vi har klarat av denna expansionen vi kör just nu så kommer vi då fortsätta med köra Black Panther. För det var just den expansionen som kom häromdagen.
will come. Hallå, holy crap, Bruce? Puny Banner died a long time ago. He's only the maestro now. Är det... Right. Okay, look. I'm not trying to mess with your maestro wing. I'm theory. I'm not the stupid brute you remember. I know why you're here. To take away my power. You know why I'm still here? Because I'm the strongest there is. You better appreciate this, Fury. Han verkar inte vara glad, by the way. Okej. Vad tog han vägen där? Holy. Jag dör snart, by the way. Jag måste ha liv någonstans. Ja. Där vill jag inte vara. Vad är han? Vad är master dupe snubben? Vad är han? Där! Jag hänger inte ens med vad som händer. Vi byter till den då. Okej. Hopp undan. Jag ska hoppa undan. Nice. Vi tar den. Ja, jag har ens någon skada på Majstro där. Utan att ta skada själv då. Vänta. Vi tar den. Ja, bra. Och sen. Där. Bam. Rap. Jag måste göra en... Han är lite jobbig om jag ska vara ärlig. Han och sina jäklar. Kom igen. Den där jäkla maestro. Oj, fel. Oh crap. Vad gör den knapp? Vad gör min sång knapp? Jag hoppas... nej, det gör det inte. Okej! Okay. Där är han. Där borta, va? Kom igen. Fuck. Han flyttar på sig. Revive. Tack.
En sak säkert är att det händer väldigt mycket på en och samma gång. Aha! Jag måste ha liv. Och den är inte aktiv heller. Mycket liv har den mannen egentligen. Detta är inte jättebra, va? Jag har någon jäkla... Ja. Åh, tack. Oh, crap. Ja, det var inte jättebra, men... om vi tänker positivt... så är det ju att han är... snart död. Förhoppningsvis. Och det är uppenbarligen jag med snart. Om jag inte börjar under två rutor. Bra. Han är snart en ruta kvar. Nej, upp. Nej. Vi gör väl då som så att vi tar en liten paus. Vi är alldeles strax tillbaka igen. Ja, då är vi tillbaka här igen. Åh, nu är han då snart död. Och vi måste använda den. Tack. Oh. Jag är glad att jag använde den där. Yes! Ja, det var... vad blir det med det försöket om cam, om man säger. Så blir detta bara andra försöket. Han tog en liten stund. What the hell happened to you? I survived. I've only got one thing to say to you. Where's Nick Fury? So, you never ventured beyond the storm. You... coward. We unleashed forces we didn't understand. We thought we were heroes, but we died as fools. Not that. Beyond the storm. Is it safe? At the end. Let's find out, shall we? And. Det är Tony Stark, eller rättare sagt Iron Mans hjälm. Bara jag som är ute och cyklar. Det är det enda som har hjälp, vad jag kan tänka mig komma på. Nej, det är han. Han hamnar inte med i för sig. Där har vi... Efter all these years, Fury, you're here all along. Monica, in her hand, is that... Project Omega. Inte det.
Her world-saving weapon was a cosmic containment unit. Cosmic cube. So she failed. It didn't stop the invasion. It just froze them in time while the world was destroyed around them. We failed. All of us. Tesseract. You don't have to make the mistakes that I did. Don't give up on the Avengers. They do need you. Trust me. What? What are you talking about? It took me too long to figure that out. So you do it for me. Okay, I'll stop this. I promise. I don't doubt it. Now you better get back to your own time. I'll see you again someday, Junior. Junior. Still thinking of retiring, Clint? Hell no. Hell no. Whatever I did in that timeline, I'm doing the opposite. Facial hair? Never. Oh. Loading screen. Okay. And vänta, va? Klarade vi precis ut 100? Ja, det klarade vi. Så då nästa gång kommer det bli att vi börjar med vad heter Wakanda-delsen. Alltså i, vad blir det måndag så på onsdag? Nej, fredag. Bör det nästan bli faktiskt. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat, så ni får alltså passa like. Alla. Så vi klarade från, så vi klarade då alltså från 88%